Så kan det gå när inte locket är på. Nu har det kommit in nya Magnumkängor lager. Det finns både i tärn och i svart. Jag hade hjälmen på huvudet som du var, för jag spräckte hela röven och hela disken. Det kan man också göra på andra sätt genom att köpa de nya Thunderbee-granaterna. De spräckte både fram och bak. Så kom in i butiken och titta på det absolut senaste som vi har att erbjuda dig som kunde inom Airsoften. Ha det gött, hej!